Tack för ordet, ordförande. Allt handlar om tid idag. Står valet mellan 12 timmar tåg eller 2 timmar flyg, så är det så att merparten av passagerarna väljer det snabba alternativet. Dessutom är det ju så att flyget oftast är det billigare alternativet också. Och det är väl järnvägens stora bekymmer sett ur ett konkurrensperspektiv, att det kostar fruktansvärt mycket pengar i investering och underhåll, och biljettpriserna blir ju därefter. Ska järnvägen bli ett prisvärt alternativ måste det bli billigare. Och då tror inte jag att EUs stormaktsambition inom alla områden och så också järnvägen kommer att innebära detta. Finns det verkligen en efterfrågan från folket? Den här frågan. Idag flyger man snabbt och billigt från punkt A till B, och där kan inte tåget konkurrera idag. Efterfrågan styr utbudet, och faktum är att snabb transport, det är där det passageraren prioriterar istället för att kunna kanske sova eller ta en dusch på tåget. Man vill komma fram snabbt. Så frågan jag vill ställa är, hur ska man kunna agera för att göra tåget billigare? För det är faktiskt det som jag ser som den enda konkurrenskraften här. Tack.